William Eskelinen, hur är läget med dig? Jo då, det är bra. Det är skönt. Ja. Vem delar du rum med här på läget? Ja, vi sover 6 pers i ett rum. Så, eller i en lägenhet. Men jag sover i samma rum som Fure. Okej. Okay. Funkar bra med en norrbagge i samma rum? Ja, vi kommer överens. Okay. Vem väljer musiken på eran lägenhet? Mest Renny och Josef. Så det blir en del afrikanska rörelser och så. Skönt, ni får rytmen direkt på morgonen liksom. Exakt, man kommer in i det. Tredje målet i Hammarby just nu. Men det kan ju inte vara målsättningen. Nej, det är det inte. Man måste börja någonstans, måste man göra. Men ja, jag jobbar på det och liksom tar steg hela tiden och till slut vara nummer ett. Mm. Vad skulle du säga, om du skulle fråga Mille idag, vad är dina starkaste sidor just nu? Mina starka sidor är, ja, jag är bra med fötterna, bra speluppfattning, spelförståelse. Jag tycker om att vara ute och plocka inlägg och så, tycker jag. Och vad behöver du förbättra för att komma upp i andra eller första plats i det här laget? Ja, det är allting. Det finns inget specifikt sådär. Man måste ju ta steg på alla punkter liksom. Mm. Och, träna med Tim och Emmy och Mille som tränare då. Vad är det givande? Känner du att du lär dig någonting varje dag? Absolut, det gör jag. Mille kommer alltid med nya saker och detaljer som man ska tänka på och fokusera på hela tiden. Och sen såklart jag lär mig mycket av Emmy och Tim också. Liksom, de har ju varit med längre än vad jag har varit. Och, jag tror vi lär oss saker av varandra hela tiden helt enkelt. För vi kompletterar varandra bra, tycker jag. Så man kan alltid kika på varandra. Mm. Sen är det ju det här med matchande som tredje målvakt. Jag menar, du kan ju vara en junior utespelare i en trupp och få alltid lite speltid, men som tredje målvakt, det lär ju ta ett tag innan du får någon speltid ju. Tim och ögat kommer ju få turas om nu under träningssäsongen. Okay. Ja, absolut. Men det är klart att jag inte bara kan tänka så. Jag måste hela tiden tänka att jag ska spela. Jag måste förbereda mig som vanligt och göra så bra jag kan för att få chansen att spela. Men sen så är det inte jag som bestämmer vem som spelar. Det är ju Nanne till slut. Men jag kan bara ge mig själv rätt förutsättningar. Mm. U21-matcher, ger de lika mycket som riktiga A-lagsmatcher tror du eller? Ja, det beror på. Det är mycket, mycket blandat. De kan ge mycket ibland. Men ibland kan det lika väl inte ge någonting alls. Det är en serie som är lite fram och tillbaka tycker jag, U21-serien. Men seniorfotboll tycker jag är liksom det som jag ska fokusera på. Mm. Hör du, ditt efternamn förpliktar lite grann. Hur mycket koll har du på farsans karriär? Jo, jag har en del bra koll på han, har jag. Men det är inget som jag tänker på särskilt. Men jag har det i bakhuvudet, absolut. Ja. Hur är han som fotbollsfarsa? Han är lugn. Alltså, det är inte så mycket prat om liksom om vad han har gjort eller liksom vad han tycker och så. Det är mycket liksom, vi fokuserar på mig, alltså vad jag känner och tycker och liksom, vi tycker det är roligt framförallt. Och sen så klart att han kan komma med tips, han var ju en gammal anfallare liksom. Han kan ju liksom komma med tips hur en forward tänker liksom, i vissa situationer och så. Mm. Och vad jag ska tänka på liksom, och så vidare. Mm. Har det alltid varit naturligt för dig att vara målvakt eller? Med tanke på att han var anfallare? Nej, det var det inte helt klart. Jag var ute och spelade när jag var liten. Mm. Var jag. Fram till, jag kanske varit målvakt liksom, på heltid kan man säga då, kanske när jag var 11-12. Okay. Men så jag har en del utespelarkvaliteter tror jag nog. Mm. Och Hammarby som klubb då, kändes det naturligt också med tanke på att farsan avslutade karriären där? Både ja och nej. Jag tycker att Hammarby liksom, är en klubben som i alla fall jag förknippar mig själv med just nu. Men det är alltid kul att vara i en klubb som Hammarby. Mm. Funkar det bra här på lägret i Spanien annars? Ja, det funkar skitbra. Ja. Det är helt okej väder, bra fotbollsväder i alla fall. Bra planer, bra anläggning. Så ja. Det är skönt. Det blir en del fritid. Vad gör ni på ert rum eller vad gör du på fritiden här? Det blir mycket film blir jag. Och så lite mycket, ganska mycket skitsnack med Fure. Blir det. Vem bestämmer vad det blir för film då? Eller kollar ni en och en? Nej, kolla en och en oftast. Ah, ja, okay. Ja. Så får man välja själv liksom. Ja, men vi kommer med filmtips lite då. Okay. Gör vi. Favoritfilmen just nu då? Eller har du något tips liksom? Favoritfilmen just nu? Jag såg Four Brothers häromdagen. Mm. Här på läget i alla fall. Den tycker jag är bra. Mm. Har du sett Star Wars? Ja, det är inte den nya, men jag har kollat de gamla. Okej, okay. Ja, men då är det också att se den nya. Ja, exakt. Fast på bio, inte exakt, på padda. Exakt. Ja.
Bra. Men ha en fortsatt trevlig vecka. Vi ses igen. Tack så mycket.